Det här är min dröm. Att få bo på landet, på min gård och syssla med mathantverk. Det var svårt i början att starta företaget. Så mycket papper som ska fyllas i. Myndigheter. Det är krångliga regler att ska sätta sig in i. Det är ett krångel Sverige jag vill ändra på. Det blir långa arbetsdagar. Och det skulle ju självklart vara bra med någon anställd. Men det är krångligt. Och dyrt framförallt. Och sen är det ju svårt att säga upp någon om det inte skulle fungera. Att driva företag på landet, det kan vara tungt ibland. Det är långt till servicepunkterna och du måste ta bilen oftast. Det finns inte kommunaltrafik som funkar alltid. Jag hoppas verkligen på förbättringar och förenklingar. Jag vill utveckla företaget och jag behöver all hjälp jag kan få. Sverige ska vara ett land där företag kan växa och anställa. Anki och många fler ska kunna skapa jobb i hela landet. Det är dags att jobba för en ny regering.